Hei, jeg tenkte gjøre det her videoet og legge opp på gruppen i Göteborg her på LinkedIn. Jeg er veldig interessert av företagssidor på LinkedIn og undrer hvor mange av dere har företagssida eller company page. Min sida heter Remeka, og jeg skulle gjerne vilja veta om ni har sida, om någon av er har sida på LinkedIn, vad är det för företag? Om ni kan skriva namnet på företaget här i kommentar för nedanför. Och för de som är intresserade av att sätta upp företagssida, så rekommenderar jag att man tittar på företag som heter HubSpot, som man kan leta här på LinkedIn i search-tabben under companies och skriva HubSpot. De har fantastiska webinars och tips om hur man ska enkelt kunna sätta upp sidan. Så skriv gärna vilket företag ni har och så jag kan vara follower. Kanske ni kan titta på min sida. Okej, tack, hej.